Nu så ska vi ha en paneldiskussion och det ska handla om vad kittlar med Landskrona och vilken plats vill vi ta. Så nu vill jag välkomna upp på scenen lite panel deltagare och Ulf Wallén, VD för Acrinova, välkommen. Hej. Filip Törnmalm från Fastighetsbyrån. Hej. Anna Viking, Fastighetsägarna, och Simon Tollesson på Smörtaxen. En applåd. Och jag lämnar över ord och bild till dig, Anna. Tack ska du ha. Härligt. Sen dyker du in när du känner att här behövs lite annan energi och andra frågor. Det kommer bli bra. Vi är jätteglada att ni är här idag. Ni presenterar lite olika delar av vårt näringsliv och du, Anna, är ju från Fastighetsägarna Syd. Så jag tänkte vi börjar lite grann med Filip. Mm. Du har ju varit jättemånga år. Sen hela vägvalet höll jag på att säga på Fastighetsbyrån, men sen har du ju varit, du har drivit kontoret sedan 2015. Ja, precis. När jag började min arbetsliv här i Landskrona var det 2007. Så det är till sommaren 15 år. Och då började jag som anställd inne på Fastighetsbyrån och sälja bostäder. Och sen 2015 så driver jag kontoret där inne. Och i vår organisation så Fastighetsbyrån är ju en rikstäckande mäklarkedja som vi går ju under Swedbanks logga, alltså att Swedbank äger varumärket Fastighetsbyrån. Vi som driver kontoren är det som kallas franchisetagare. Så vi äger kontoren och har vårt gäng där då. Och så är vi kopplade i ett starkt koncept då. Hur har du sett att det har förändrats under åren här? Bostadspriserna har fördubblats, det vet jag, det har jag sett på statistiken. Jo, men vi ser ju, alltså det ser man ju väldigt tydligt. Alltså jag kommer ihåg när jag började jobba här som sagt 2007. Och var man då, vi har ju varit på samma lokal hela tiden på gågatan här. Och på den tiden, de enda som rörde sig på gågatan, det var ju de som inte hade någon annanstans att vara på dagen, om man uttrycker sig så. Mm. Där fanns ju inte butiker, de butiker vi har runt omkring här och kaféer, det fanns inte. Och det var något år efter som jag är från Malmö från början, så jag kunde ju inte Landskrona på det viset. Men det hade varit någon brand i något hus och det var gallerian och det var flyttat. Ja, det var lite kaos om man säger så. Sen, och det har ju ändrats väldigt mycket i alltid, alltså just att folk är i stan på riktigt och lever i stan på riktigt och därmed också bor i stan på riktigt också. För det var också en tydlig grej att man bodde i stan, man övernattade i stan eller sådär. Sen fanns det ju en infödd grupp som såklart var Landskrona och bor, men du kom inte liksom utifrån på det viset. Så det är en jättestor skillnad idag. Vem är det? Hur ser husköparen ut nu för tiden? Eller bostadsrättsköparen? Ja, alltså det finns olika grupper såklart. Men vi har ju tydligt en grupp människor som kommer från Malmö och Lund. Och de köper ju primärt hus i de södra delarna, typ Helgarp, Saxtorpsskogen där. Och där ser vi ju, nu ska jag inte stå och slänga mig med siffror här nu, men jag ljuger inte om jag säger 65-70% av de som köper ett hus i Helgarp idag är i den här åldern kring 30-35 och bor i Malmö idag i en bostad och bildar familjen och kommer till Helgarp. Och gärna också att en, ibland båda, men en har en koppling till Landskrona, att man kommer tillbaka efter att man har varit ute och provat på annat liv helt enkelt. Det ser vi mycket. Och sen har vi då givetvis också på grund av, eller tack vare får man ju säga, alltså det bostadsbyggandet som har kommit igång. För att det var ju länge vi sa det, till exempel när vi pratade med min regionchef och annat, liksom att ja, med nyproduktion, gärna, men vi har ingen. Och den som byggdes såldes ju då av byggarna själva till exempel. Så alla vi mäklare på orten, vi hade ju liksom ingen nyproduktion att jobba med. Sen kom det igång och då givetvis då får du den här rotationen. Någon flyttar till den och då lämnar de en bostad som någon annan kan flytta till. Och sen lossnar det då till exempel en hyresrätt som en kan ta sin första bostad. Så att även det, alltså hela, det hänger ihop i cykler hela alltet ju. Mm. Så det har gjort mycket skillnad för oss ju. Vad är det? Jag förstår när du säger Helgarp, att det är väldigt, väldigt goda pendlingsförbindelser från Helgarp. Ja, det är kanske ett av skälen. Men vad är det mer som gör? Vad är det att man vill bo? Varför vill man bo här och i andra delar generellt? Ja, men många har ju som vi sa en koppling att man har liksom vuxit upp i området. Man känner liksom att här är en bra plats. Lite som du var inne på Charlotte, med att här kan jag ha min familj, alltså barn och andra. För man själv har kanske varit där som ung då ju. Och sen har vi ju också, som du var inne på, pendlingen. Alltså det är ju, tågen stannar där. Du är ju i Malmö på en 25 minuter någonting är det ju. Och sen så har du ju också den gruppen att det har ju utvecklat, och som säger, man har fått tillgång till mark och kunna bygga lite nytt också. Så det har kommit väldigt mycket folk som kommer in till de nybyggda lägenheter främst då, men även områden där man bygger väldigt fina villor.
Och det är också en trend vi ser ju, att man satsar mer pengar. Man är liksom inte blyg för att lägga både 5 och 6 miljoner på ett nytt boende i Heljarp. Och det tycker jag är härligt. Vi pratar mycket om Borstahusen här idag, men det har ju varit en motor för attraktionen för hela Landskrona. Det var ju precis detta vi ville åstadkomma, att de här fantastiska byarna vi har och andra delarna av stan också skulle vara intressanta. Jag tror ju alltid att havet är jätteviktigt, för att jag kommer från en plats som är nära havet, och det gör ju du också delvis, förutom Jönköping kommer ju du från en annan plats. Men hur är det med det? Är havet intressant? Är det viktigt när man ska flytta till en stad? Det är klart liksom att havet är en vacker grej att få tillgång till, som folk uppenbarligen är mycket villiga att betala för. Om vi tänker på den här husekvationen, alltså livskvalitetspremien, så ligger havet inbakat där i. Men just det här liksom att det kommer aldrig finnas en enda grej som får människor att flytta, utan det är liksom det här paketet av alla grejerna som platsen har att erbjuda. Och har man då, kan man stoppa in ett hav i det paketet också, så ökar naturligtvis totala värdet av livskvalitetspremien. Ja, och för min synvinkel, ja, havet absolut. Alltså, för det är lite på det här attraktiviteten, och det är visst mått av status. Det finns en viss, såklart, en bild och vision av hur bor man vid havet. Men det kommer också, det var jätteintressant som du sa, eller hade i ditt anförande, Charlotte, att vad gör man där på den här platsen? Mm. Är det kul att vara? Alltså, vad hittar man på? Det måste vara kul vid havet, har jag lärt mig idag. Det är ja, men alltså, bara bo där, då har du bara en förbannat massa underhåll. Ja. Men nu kommer kajakuthyrning och lite grejer här till våren, så jag hoppas att vi börjar ta oss på det planet då, och sen ganska mycket mera båtplatser. Stadskärnan, hur viktig är den? Är det där man vill bo, eller vill man bara ha den, eller är den oväsentlig? Nej, alltså från vår sida, Mikael, återigen, så är den givetvis viktig. Alltså, för att du är ju ändå, skulle ändå flytta hit och bo, då är du ju beroende av det som finns på platsen. Och då är ju det som det nära serviceutbudet viktigt, såklart ju. Men vad ska man säga, vi ser väl också att det har ju varit väldigt viktigt att få, alltså folk hamnar ju ofta utanför stadskärnan i Landskrona, för vår stadsplanering ser ut på det viset. Det är inte så mycket bostäder som man kanske i första hand väljer att flytta till just in i kärnan, om man säger. Men att det är en viktig del, och vi hör ju väldigt ofta från folk som kommer utifrån påvisningar och annat hur vacker stan är, hur fin den är, och här verkar ju hända lite, och vi var på torget och där fanns ju en massa restauranger, alltså, så att man uppskattar det på så vis ju. Så vi har folk som kommer och faktiskt köper en bostad från att man introducerades för Landskrona, att man var här på besök. Och sen har man sett ett visst område eller visst del, och så går man ner och så kommer det ut ett hus och säger, åh men gud, och så åker man dit och tittar. Och det finns väl egentligen ingen starkare ansikte utåt för en kommun än stadskärnan. Det är där du ser. Nej, åker till en ny plats, är det stadskärnan du ser. Så ska jag flytta dit och investera 6 miljoner i en villa medan stadskärnan håller på att dö ut, så kanske jag blir mer tveksam än om den verkar vara vibrerande och kul att vara i. Absolut, absolut. Och därav, som jag sa för mig, att mitt första intryck när jag började jobba här, kom från Malmö, att det var ju så himla dött. Men jag såg ju en möjlighet att jobba av andra anledningar. Men det har ju ändrats nu. Du har varit med ett tag, näringspolitisk, nu ska vi se här så att jag kan det, för jag fattar egentligen aldrig riktigt den titeln, näringspolitisk chef. Socioekonomisk. Det är lite socioekonomiskt, ja, på det hela. Precis, ja. Men du har ju varit med väldigt länge och följt Landskrona från ett utifrån perspektiv. Ni gör ju också den här cityindex som vi tittar på. Det är en del av hur vi mäter, det är väldigt tajt, det är det allra innersta. Men om du ska säga någonting om hur du upplever stadskärnan, både svagheter och om det finns några styrkheter eller förändring också. Ja, men jag tänker sätta också stadskärnan lite grann i ett sammanhang, och jag tänker Charlotte, en av de sista bilderna så var så här liksom ett hjul med tillväxt och hur det hänger ihop. Brukar vi prata om tillväxthjulet inom stadsutveckling, och har stadskärnan då som liksom start, att om man har en attraktiv stadskärna så attraherar den både liksom nya etableringar av verksamheter i stadskärnan, men också ringar på vatten. Den attraherar fler boende som ökar skatteintäkterna, som gör att kommunen får mer intäkter som kan investera, och så är det här hjulet i rullning. Och i er tillväxtstrategi tror jag ni kallar den tillväxtspiralen. Så att utifrån det perspektivet tycker vi genom fastighetsägarna att det är väldigt roligt att liksom titta lite mer på själva stadskärnan, skyltfönstret, vad händer där? Och det vi kan se i Landskrona och i många andra städer är ju att stadskärnan är otroligt viktig. Men kanske inte av de anledningarna som vi automatiskt tänker. Vi har ju oftast tänkt att stadskärnan, men det är dit vi går för att ta del av butiksutbudet. Vi går dit, vi går därifrån med en kittybok eller en annan vara, och sen liksom har vi gjort vårt där.
Och så har det varit och så är det också till viss del, såklart. Men vi ser en förändring där vi allt mer går dit för att gå dit, ta del av någonting och gå därifrån med en upplevelse. Och den upplevelsen kan vara jättebred. Det kan vara alltifrån att man tar del av kultur, restaurangbesök, jättebra service i en butik. Men framförallt är det mötesplatsen. Att kunna se och träffa andra. Och det har vi sett jättetydligt nu under pandemin. Då vi har mätt omsättningen i stadskärnorna som har gått neråt såklart. Det har varit jättetufft för stadskärnorna. Men vi ser att handeln generellt har ökat. Så vi har fortsatt att handla, men vi har inte gjort det i stadskärnorna. Vi har också mätt flödena till alltså hur vi har vistats i stadskärnorna och sett jättetydliga samband att när restriktionerna har lättat, då har vi kommit till stadskärnorna. Mm. Vi har liksom följt restriktionerna, men vi har velat vara på plats när vi kan. Men vi har inte just kanske spenderat så jättemycket i att handla produkter där. Och det gör att stadskärnan har en jätteviktig funktion att fylla som mötesplats. Mm. Och liksom någon sån här quick fix har vi svårt att säga, gör det här. Men vad vi tror är att man måste följa människan. Man måste se vem är vi i Landskrona, boende, arbetande, besökande. Vad är det vi tar del av? Vad har vi för värderingar? Vad prioriterar vi? Också såklart ålder och annat. Men också lite det här liksom att följa pengarna. Vad spenderar vi? Hur väljer vi att fördela liksom vår inkomst och vad vill vi göra, vad vi vill ha mer av. Och där bara som ett exempel just det här så såg vi ju att zoobutikerna var de som stod för den allra högsta tillväxten under 2021. Varför då tänkte vi och kolla lite noga. Nej, men då såg vi också att under pandemin var det väldigt många som köpte husdjur. Mm. Och då dök det upp fler av de här butikerna i våra stadskärnor. Och samma med liksom service, men också vårdcentraler, tandläkare, skolor. Också ett större inslag i våra stadsrum idag om det har varit tidigare. Men att liksom, ja, följa människan och se vad kan vi göra, vad vi vill ha mer av. Och där vi tror att kultur, föreningsliv, utrymme i det offentliga rummet, livet mellan husen, kunna liksom utforma det lite mer spännande och lite mer attraktivt. Det som jag har märkt i Landskrona när jag pratar med butikerna, det är att många säger att Landskronaborna blir väldigt lojala och de som har handlat innan känner att nej, men vi fortsätter handla här fysiskt. Vi måste göra det för att ta oss igenom pandemin. Vi vill ha kvar våran stadskärna med det utbudet som är där. Är det någonting du känner igen, Charlotta, från andra städer och så hört någonting? Mm. Inte just det har jag kanske inte pratat med någon om, men därmed så tror jag som rent generellt att stadskärnan står under en hård omvandling idag. Jag menar, e-handel och så vidare kommer att göra det mycket svårare för detaljhandel, och det är tuffare att driva detaljhandel i stadskärnor idag. Och jag tror att det är lite grann 10 000 kronors frågan vad stadskärnorna ska innehålla i framtiden. För de kommer inte kunna luta sig mot detaljhandel som man har gjort hittills. Utan man måste börja fundera på vad finns det för grejer som stadskärnan kan erbjuda som inte går att köpa på distans. Ja, men då kommer som era restauranger in. Det är ju skitsvårt att få en sån upplevelse på nätet. Eller gå till gymmet till exempel. Önskar man ibland att man kunde köpa sig en biceps online. Men det är också jättesvårt. Alltså, de här grejerna som man faktiskt måste komma det rent fysiskt för att komma åt, där måste stadskärnorna titta mer framöver än att luta sig mot de här traditionella butikerna, tror jag. Och vi ser också och tror mycket på att man hittar det unika. Alltså vad är det som Landskrona just är väldigt bra på? Vad finns här som inte finns någon annanstans? För då ökar ju också besöksanledningarna. Alltså jag tycker i alla fall att om man har tittat på en del liksom mellanstora städer och vad det finns för utbud i stadskärnorna så har det varit ganska mycket likartat. Mm. Samma typ av restauranger, samma typ av stora kedjor. Och nu takt med att en del kedjor också stänger och flyttar så är det också en öppning att kunna liksom få någonting som är mer lite unikt och identitetsskapande för just specifik vår plats. Vad har vi för historia? Vad vill vi visa upp? Hur ser vårt företagsklimat ut? Mm. Entreprenörsanda och innovation. Och det gör att det kommer att vara en större variation mellan våra städer som gör att vi har en anledning att röra oss och upptäcka nya platser på ett annat sätt. Innan vi ska gå vidare till dig, Ulf, med lite annan vinkel på attraktiva städer så tänker jag, nu har vi en lite klurig fråga som jag måste nästan läsa innantill, för vi har funderat över detta och den är till dig, Charlotta. Hur är det i andra städer? Flyttar man in för att stadskärnan är intressant eller blir den intressant för att man flyttar in? Det där är ju lite hönan eller ägget. Ja, precis. Alltså, jag har skrivit också hönan och ägget. Ja, precis. Alltså,
Vad man, det tror jag inte någon ens har tittat på en sådan sak. Så man ska också komma ihåg att man flyttar kanske, det är ingen som säger att jag flyttar in för en stadskärna skull. Nej. Men brist på stadskärna kan säkert verka avskräckande. Ja. Alltså lite grann på det viset. Däremot så har det faktiskt gjort studier om jobb eller personer kommer först, så att säga. Mm. Och då har man kunnat ändå säga liksom att ja, men människorna kommer före det att jobben kommer till platsen idag. Och det blir en väldigt bra intro till Ulf, ja. För det var faktiskt en av frågorna. Då har jag löst den åt dig. Lite grann, vilket där är också lite hönan och ägget. Är det jobbet eller är det bostaden som börjar driva det? Men har du lust att berätta lite grann om dig och Acrinova innan vi dyker in i det? Ulf Wallén heter jag, som sagt, är vd på Acrinova, ett relativt ungt fastighetsbolag på Nasdaq-börsen. Vi startades 2016 och huvudsakligen är verksamma då i Öresundsregionen. Vi har består liksom av kommersiella fastigheter, men vi har en stor del också där vi bygger och exploaterar. Vi jobbar väldigt mycket på det gröna, så vi har en nollvision där vi försöker i varje nyproduktionsprojekt bygga fastigheten så att vi inte producerar, eller så att vi producerar energin på fastigheten så vi inte behöver köpa någonting utifrån. Så det är en av de viktiga delarna i vår del. Sen har vi då väldigt hög kompetens och vi har en närförvaltning som är viktig, att vi ska kunna vara nära våra fastigheter och kunna liksom känna marknaden, kommunen då som är till exempel, att vi har nära kontakt och god kännedom. Vi har 1,6-1,7 miljarder i fastigheter idag ungefär. Och expanderar rejält, får man väl säga. Även i Landskrona. Ni har 4 projekt på gång, om jag inte är fel på det. Kan du berätta lite om vilka? Ja, det har vi. Vi har 7 fastigheter tidigare, alltså kommersiella fastigheter. Men sen har vi 4 byggprojekt. Och de är vi igång med nu. 3 kommer vara färdiga här i sommar. Vi är inflyttade och klara. Och 1 kommer vara färdig 2023. Och det är Paddle Crew i curlinghallen som vi också då gör i den här nollvisionsvarianten, där vi ska försöka producera då energi och genom luftvärmepumpar och solceller så att vi kan producera el och värme på fastigheten helt fossilfritt. Men vi har även Freudenberg som vi ska bygga till och håller på att bygga till med samma tänk. Och sen har vi Lindells bageri som vi också bygger nu. Sen håller vi på att projektera för att starta ett bygge för Folktandvården som kommer igång här nu i vår, som kommer vara färdigt 2023. Så ett jättespännande projekt, och där har vi haft ett fantastiskt bra samarbete med kommunen som verkligen vill någonting och hjälper oss liksom att hitta de här möjligheterna, så får vi bra kontakt och bra hjälp att förverkliga. Vad är viktigast när ni väljer var ni ska etablera er? Ja, men det är framförallt kan man säga att vi är verksamma i Öresundsregionen, vilket är i Greater Copenhagen. Det är en väldigt expansiv marknad, men kanske det är en större än Mälardalen, så det är en intressant marknad för vår del. Vi kan marknaden. Vi har ju, Landskrona är ju en väldigt expansiv del och har jobbat, som ni själva har berättat, där, fantastiskt bra historiskt. Men vi ser ju också framtiden när det här kommer att bli något som liknar Lund, Malmö, Helsingborg så småningom. Så att det är en jätteintressant och expansiv och hungrig stad, får man väl säga. Tack så mycket, fina ord. Då skippar jag min sista fråga, för det tyckte jag svara på varför ni har valt Landskrona. Jag tänker bara på en sak. Alla era nya projekt ligger i norra industriområdet. Är det ett medvetet val, eller är det de företagen ni har varit med, haft med er som har haft en naturlig koppling till platsen, eller vill ni vara just där? Vi har ju delar i södra Landskrona också, befintliga fastigheter. Men man kan säga att de intressenter och de hyresgäster vi jobbar med vill vara nära kommunikationerna för sin personal och andra saker. Så det läget ni har i Landskrona här vid stationen är ett perfekt område för många intressenter. Därav har vi hamnat där också. Mm. Då tänker jag, Filip, när du får intressenter som funderar på att flytta till Landskrona, då är vi tillbaka till det som vi nämnde på hönan och ägget-varianten på det andra. Är det så att du, det är egentligen till er båda, kommer kunden till dig först för att de har fått ett jobb i Landskrona, eller tror ni att det är så här att det är fler som börjar att jobba här och sen så spiller det över på att bli en inflyttning? Eller jag skulle nog säga att de, om du kommer från en annan stad så har du jobbat här ett tag. Så känns det. Mm.
Alltså till ett exempel, när DSV slog upp sina byggnader där ute så tänkte vi att liksom, oj, det är massa, man kommer att bli jättemycket. Men det tog ett par år innan de som alltså öppet sa till oss i alla fall att jo, men jag jobbar ute på DSV, och man kunde säga i postadressen att de hade DSV som domännamn och sånt. Så att det tog ett tag. Så jag skulle nog... Nej, det känns inte som det är många som kommer och säger att jo, nej, men jag har precis fått ett jobb i Landskrona så jag vill ha en bostad. Men däremot så ser vi många i regionen. Det är som ni innebär, det är, vi är en sån tajt region. Så vi har ju sålt väldigt mycket av de nyproducerade lägenheterna i Helgarp till exempel nu. De har ju gått till folk som har fått jobb i Lund. Mm. Alltså typ kommer utifrån och jobbar där. Och det är bra, för då bidrar det till hela regionens utveckling. Med, ja, men allt de har där i sin sån science park och allt vad det heter för någonting. Där är ju flera som liksom är helt nya på en bostadsmarknad i Sverige. Som kommer utomlands ifrån också. Många, och de har ju valt det här för att man kan pendla snabbt och lätt. Och du får, du är inne på det här med prisbild och så, men till viss del, du får ju fortfarande, alltså din krona räknas ju ganska mycket i Landskrona jämfört med Lund och Malmö och andra grannkommuner. Det gör det ju. Vi har ju ett snittpris idag som jag satt in och tittat på. Du är ju strax under 2 miljoner i snittpris på en bostadsrätt. Och strax under 4 miljoner på ett hus. Mm. Att jämföra med, för vi var ju på 2,5 någonstans för bara ett par år sedan. Men i alla fall, det gör ju ändå så. För att kommer du med 4 miljoner i budget i Malmö, då kommer du ingenstans. Du får inget hus knappt. Och får du ett så vill ingen bo där. Så därav så är det ju, där är den kraften också. Det måste vi vara öppna för, att vi har startat lite lägre pris. Även om vi har, men då måste vi också tänka att det fönstret är öppet nu. Ja, det är det. För om några år så kommer vi ligga högre. Ja, absolut. Då måste vi locka till alltså alla de intressanta människorna. För jag tror intressanta människor lockar fler intressanta människor. Det ja, men alltså det gör ju sig själv. För att, alltså, vad styr ett bostadspris? Ja, utbud och efterfrågan. Alltså det är den hårda verkligheten nu. Och så länge alltså bankernas låneverksamhet ser ut på ett visst sätt och betalningsförmågan är ju samma om du jobbar. Alltså har du samma yrkesgrupp i Sverige har ju samma betalningsförmåga. Ja, ja. Och då givetvis kommer det kunna styra priserna ett visst håll ju. En sak som definitivt bidrar till attraktiviteten, det är du, Simon. Ja. Du har ju ett förflutet på Volmers. Och de sa så här, han vill inte att du ska kalla honom kändis. Nej, men nej, nu är det, nej, så här. Det ja, men man jobbigt. Väljer ju inte själv om man är kändis. Men du har ju lämnat finkrogen i Malmö som kock för att satsa i Landskrona. Mm. Vilket vi är stolta och glada över, såklart. Vad var det som gjorde att du var beredd att lämna Volmers? Det kände man väl klar där efter 3 år. Alltså, och sen så som att komma hem lite. Alltså, jag är ju ändå härifrån, eller småbyar runt om liksom, Röstångas val. Fina, Eksjö-aktigt, fin natur och så. Men kanske inte öppna restaurang där ute. Men, så det var väl... Det kändes alltså, liksom, att göra det på... hemma, alltså någonstans. Och Elin och Sebastian, som också är delägare, de är också från Landskrona. Så vi kände, varför inte göra det här? Alltså, det är trots allt inte... Platsen var ju nog inte det absolut viktigaste för oss enbart. Vi kände ju att är det tillräckligt bra, kommer folk att komma. Är det inte tillräckligt bra, då kommer folk inte. Så då är det är vårt eget fel. Alltså... Hade det inte funkat så hade det bara varit liksom, nej, då var det fan inte tillräckligt bra. Då ville folk inte ta sig hit för det. Alltså. Så är det ju. Mm. Det var ju, ni driver ju Smarttaxen. Ja. Sen är det 2 år tillbaka? Ett och ett halvt. Ja. Tror jag typ vi har varit öppet bara. Alltså. I min värld, som jobbar mycket med platsvarumärket i Landskrona, så finns det ju få saker i vårt underbara natur och andra aktiviteter och så vidare. Som har hjälpt oss att driva identiteten, kännedomen, attraktiviteten för Landskrona framåt. Så mycket som eran restaurang har gjort med 16 platser tror jag ni har haft under pandemin. Mm, jag tror vi började väl på 16 för att det inte skulle bli totalt kaos för mig där inne. Sen så har vi ökat upp lite hela tiden. Så nu senaste oktober till december så körde vi 22. Det är bra, det är lagom. Där ligger vi ganska rätt tycker jag faktiskt. Alltså. Och en sak, och du får inte avbryta riktigt än. Men det som jag också måste säga, det är att ni befinner er mitt inne på Citadellet. Ja. Och Statens fastighetsverk har ju ni haft med er i ryggen. Verkligen. De har ju också vågat satsa, får man ju säga. För de ringde mig i början och frågade om detta. Jag sa, det brukar bli riktigt bra grejer när Wyland och Simon är tillsammans. Men det visste man ju inte. Så det krävs ju också att andra aktörer vågar vara
som kanske är kapitalstarka eller bara är modiga och handlingskraftiga. Men det måste jag ju ändå lyfta fram. Nu är ju inte Statens fastighetsverk här idag, men de är en motor i den här stan. De, verkligen. Och jag vet att de har hjälpt det. Nu, hur skulle du beskriva, när ni gjorde, det har ju blivit en hype långt utanför Landskrona. Och det har ringt folk till mig som jag inte känner som kommer från Örebro och sagt att det finns smörtaxen och vi har inte fått bord. Kan du se till att lösa detta för oss? Det är lite speciellt för jag har ju inte den listan. Så. Blev det som ni hade tänkt det? Alltså det gick ju nog mycket snabbare än vad vi hade tänkt oss. Alltså verkligen. Inte att det skulle gå så här fort. Vi hade ju en plan om hur vi ville att det skulle bli, och vi ville ju att det skulle bli en destination, att folk skulle liksom vilja åka för att käka hos oss. Alltså precis som vi åker till Malmö, Köpenhamn, alltså Lund eller Stockholm för att käka, precis så. Den tanken hade ju ändå vi, att folk ska höra om oss och vilja åka hit liksom för att ta en kväll hos oss. Och nu senaste släppet så tror jag att vi landade på 20% av gästerna var från Landskrona och 80% var liksom utifrån. Större delen från Lund, Malmö, Helsingborg liksom, men även någon från Göteborg, någon från Västerås. Och så kom det någon från Örebro? Ja, eller? Då kom liksom in och säger ja, vi är från Västerås, vi ska käka här och sen bor vi på hotellet. Så bara, fan, det är jävligt, man blir jävligt glad och jävligt tacksam och bara shit, fan vad häftigt. Alltså, och då känns det väldigt bra att man har lyckats göra någonting sånt liksom. Men vi är ju väldigt transparenta på vår Instagram då, framförallt där vi liksom marknadsför oss, enda sätt som vi marknadsför oss. Så vi har sagt från början att vi är ju inte en restaurang för alla, så är det bara. Alltså vi är ganska smala. Vi försöker inte så, många kan vara så, här finns något för alla. Nej, och man får ju inte välja själv vad man ska äta heller. Detta är tyvärr inte för alla, men därför prickar vi också ganska rätt på gäster, känns det som. Liksom, alla som kommer är väldigt öppna, tacksamma och liksom, vi tar det vi får. Och vi går ju alltid för, innan vi liksom öppnar, så satte vi enkelt, hållbart och lekfullt. Det är de orden som vi alltid använder. Så om vi ska förändra någonting eller göra någonting så måste det gå hand i hand med det också. Man gör inte bara någonting utan att tänka efter varför. Varför gör vi detta? För då är det lätt att tappa sig själv kanske. Så det är viktigt att alltid kunna luta sig tillbaka på den biten. Är det någon här som har varit på smörtaxen? Jag är först jag googlade när jag skulle komma hit. För min make hängde med ner. Jag bara, där skulle vi kunna gå ut och äta. Jag bara, nej, det gick inte. Så det visar lite grann kraften i liksom mat och attraktion. Vi älskar mat båda två. Vi åker gärna långväga för att käka något gott. Så det är liksom det första man kollar. Vad är det bästa stället att gå och käka på? Men då var ju det stängt tyvärr då. De är lite svåra, men när man väl kommer in på Instagram. Ja, precis, jag ringer dig nästa gång. Så du kan sätta upp sina listan. Min egna lista. Men det är ju väldigt stark drivkraft i att locka folk. Liksom, att man vill åka rätt långt för att äta bra mat. Alltså. Så är det ju, alltså, verkligen. Du ser ut, Filip, som du... Jag har varit där. Du har varit där. Ja, det är jättebra. Du kände de som hade listan? Nej, vi satt... vi fick dela upp oss. Vi satt, jag och min fru och hennes syster, på varsin enhet. Och sen när vi visste att det öppna släppet... Jag har hört någonting om att det tar 30 sekunder tills ni har släppt tre månader. Jag tror det var slut. Vi var bara en av oss, Karolins hon heter, som fick det. Vi andra bara, slut. Det tog verkligen... Hur var det då? Sekunder. Mycket bra. Och det är kul att säga det. Man känner igen era kärnvärden. Framförallt lekfullt, att det är väldigt avslappnat, men det är ju väldigt hög kvalitet. Alltså det är väldigt hög nivå. Det är en väldigt hög nivå på mat och service och allting, men ändå liksom helt bara avslappnat. Ja, berätta om er toalett. Det är viktigt, men det är viktigt att det är en helhet, att det inte bara handlar om att gå in och sätta sig, käka och så är man därifrån. Det kan ju ofta ta kanske en och en halv timme liksom, men sånt bara gäster kommer 7-8 går 12-1 liksom, när man får öppet så länge. Alltså man sitter där 4 timmar och så säger de när de går, fan, har det gått 4 timmar? Alltså, för att det ska vara kul att gå ut och käka. Du ska inte tänka, där är spel på borden och sånt också, så många sitter kvar efteråt och spelar lite spel och sånt liksom. Och att innan vi öppnade, att vi försökt så bryta ner en hel restaurangupplevelse. Vad kan vi göra som inte alla andra gör? Alla går på toaletten på restaurang. Varför inte ha en rolig toalett? Så tanken att man går in på toaletten, sen när man kommer tillbaka till bordet så bara,
fan, har ni varit på deras toalett? Alltså, vi måste gå in på toan snart. Liksom. Alltså, så att det också blir och en nu har grej jag hört att ni har om, en ny liksom. Gestaltning av toaletten. Ja, vi byter ju var tredje månad så ska det vara nytt. Så ja. Då är det liksom nya grejer. Så det är kul. Många som har varit kanske innan SF kommer ett nytt. Bara, jag ska bara gå in på toan innan vi kommer få kolla vad det är för någonting där inne nu. Så att det också blir en grej som är liksom rolig att man gör. Man vill komma igen också för att grejer förändras ständigt där. Att det inte är samma varje gång. Liksom. Så det är också... Det är ju, helheten, det handlar inte bara om maten utan det handlar om mycket mer än det liksom. När man går ut och käkar nu tror jag. Men jag tänker också på det här med förlåtarna, men alltså just att det är ju en upplevelse att snacka om det. Alltså verkligen något som sticker ut och som du säger, nischer, att man får inte själv välja vad man ska äta. Alltså det är ju verkligen någonting som attraherar och drar. Och då tänker jag också liksom just det här hur lyckligt lottade vi är ändå i en region som Skåne. Så där vi har liksom väldigt närhet till väldigt mycket och hur mycket det finns liksom att spela på det som gör att vi liksom behöver inte alltid bara tänka vem är det som bor och jobbar utan liksom, precis som när man tänker i en destination att vem attraherar vi och vad är det då mer vi ska göra när vi är i Landskrona? Och jag tänker också med sociala medier liksom att få in skyltfönster idag är inte bara skyltfönster på en gågata utan det kan vara också Instagram och liksom att kanske där man går in och tittar vad är det som är häftigt, vad finns det för bilder, en häftig toalett liksom. Så och där tänker jag att vi måste bryta det. Och det som jag tar med mig från det här, det är egentligen att det ni gör allesammans, det bidrar ju till stadens attraktivitet. Och jag gillar egentligen det vi säger att det är skön atmosfär, det är kvalitet och det är lite finess på det hela. Och det spelar egentligen ingen roll vilken bransch det är. Det är goda ord att ta med sig faktiskt. Har du någonting du vill... Ja. Du står här bakom. Ja, jag fick ju ett uppdrag här att jag skulle försöka summera så att säga, den här paneldiskussionen. Väldigt, väldigt bra. Ett tips med toalett. Det finns faktiskt en restaurang i Stockholm som har en monitor, alltså en stor tv-skärm som man tror att det man ser är toaletten. Så när man går in genom dörren så tänker man, shit, har de en kamera inne på toaletten? Men det visar sig att bakom toaletten är det ett litet hål och där sitter en liten webbkamera i ett dockskåp. Så det man ser egentligen är en kopia av den toaletten man faktiskt sitter i, fast det är egentligen bilden är bakom in i väggen. De ska alltid göra det så komplicerat. Men det var lite komplicerat. Men det jag tar med mig i alla fall, jag skriver så här. Helheten avgör om man vill flytta, det är vi överens om. Stadskärnan är viktig, men då handlar det mest om upplevelse och en mötesplats. Och vi älskar sobutiker, den fick jag med mig. Och så var det något snack där, Anna, om hörnan eller ägget. Jag fattade den inte riktigt, så jag tänkte, det måste vara menyn hos dig. Det gör ingenting. Det går bra även om inte du fattar. Stort tack allesammans. Jag brukar inte fatta. En applåd.